Nummer 16, Tauna G. Justinsen. Nummer 18, Natasha Hammer. Og nummer 20, Barbara Hammer. Og venjaren til titel Andreas F. Hansen. Jeg var på navnet som Målscorer nummer 8, Øytebjørn Olsen.
Deutschland, Maßscorer Nummer 2, Jörtes Wistein. Deutschland, Maßscorer Nummer 5, der Händler Annamal, Reunitzen. Sourcelevel 3 Maßscorer Nummer 8, Natascha Hammer. Sourcelevel 4 in Deutschland, Maßscorer Nummer 5, der Händler 3 Reunitzen. Sourcelevel 4 Maßscorer Nummer 6, Quintal Lindberg Hansen.
scorer nummer 15, Inkom Kristina Persson. Scorestavn 6-2, målscorer nummer 8, Ingebjørg Olsen. Scorestavn 6-3, målscorer nummer 11, Sonja Barnardotter Poulsen. Scorestavn 7-3, målscorer nummer 15, kommer henne Anna Mal, Inkom Kristina Persson. Scorestavn 8-3, målscorer nummer 9, Selbjørg Stein.
Så står han 8-4, målskårare nummer 6 för den andra mål, Berta Lindberg Hansen. Så står han 9-4, målskårare nummer 4, Anna Heijesdatter Clemensen. Så står han 9-5, målskårare nummer 20, Suna Krosby Hansen. Så står han 9-6, målskårare nummer 20, för den andra mål, Suna Krosby Hansen.
Svorstavan Lutsjø, mannskorven nummer 20, kommer henne av 3 mål, Suna Krasnøy Hansen. Svorstavan Lutsjø, mannskorven nummer 15, kommer henne av 3 mål, Inkom Kristina Persson. Svorstavan Lutsjø, mannskorven nummer 20, kommer henne av 4 mål, Raul Nipsen. Svorstavan Lutsjø, mannskorven nummer 8.
Malskåren nummer 9, över henne Anna-Mal Selbjörnstaj! Så står 13-0, Malskåren nummer 20, över henne Fjäramal Suna Krostai Hansen. Så står 14-0, Malskåren nummer 15, över henne 15-mal Ingo Kristina Persson. Så står 14-0, Malskåren nummer 11, över henne Anna-Mal Sanja Barretter Paulsen.
Målscorer nummer 13, Maria Postletter Nutsoy. Målscorer nummer 11, Björk Framstöter Johansen. Målscorer nummer 2, Karen Skuld Midtjord. Målscorer nummer 13, over henne Anna Maria Postletter Nutsoy.
Malscorer nummer 11. We hebben er 3 Sonja Barberdøtter Poulsen. Og så Bjartrin, det kommer Alta av Skjærlund. Shortstop, Arjanfall, Malscorer nummer 8. Kommer henne Anna-Mal Utebjørn Olsen. Shortstop, Arjanfall, Malscorer nummer 6. We hebben er 3 Beita Lindberg Hansen.
Malskroven nummer 19, har henne 3 mal, Selbjørn Stein! Malskroven nummer 6, har henne 4 mal, Beita Lindberg Hansen! Nummer 12, Hilda Larsen! Svårstavan, Ninja 15, Malskroven nummer 20, har henne 15 mal, Hilda Jostai Hansen!
Så står han 25, valskurven nummer 20, nummer henne 15 mal, Raunitsen. Så står han 21-15, malskurven nummer 15, kommer henne satta mal, Inko Kristina Persson. Så står han 21-16, malskurven nummer 4, Silja Elisabeth Jakobsen.
Så det står han 22-16 målskårer der nummer 11 kommer han andre mål, Bjørsk Fraksnetter Johansen. Nummer 8, Alta av Stjerne. Så står han 22-16, målskårer der nummer 8, med henne 3 mål, Ingebjørn Gårdsen. Så står man 25-16, målskårer nummer 2, Bjørnes Stein.
Ja, tack för en gåendes Ashton och Children. Tack vi då tacka för lyssningen. Kommer vi som få läkarna igen utan norra rätten av Paj. Till medalj och stämbanda. Children, tack för en gåendes. Vi får här fram i håll med antal tjejvarsmän. Där vi finner Hansson på Mikkelsen som vi åker för Vaxmonti som vi har där. Tack för Children, Children och största. Så skulle vi ha nästa gentemän igen i norra Rända.
Ja. Allerførst så har campingminuten fra Hoppasamman og vant dagsens leikere. Og det nummer 12 som er stående Runa Larsen. Ja, så er det Stepe. Så vi får en dom på at det kommer